Jag heter Olga Pugacheva och är läromedelsutvecklare inom naturvetenskapliga ämnena i årskurs 4-6. I den här filmen kommer en kort genomgång av innehållet i våra tre NO-läromedel Glerups Biologi 4-6, Glerups Fysik 4-6 och Glerups Kemi 4-6. Några övergripande pedagogiska tankar bakom Glerups NO 4-6 är att Innehållet med texter, bilder och filmer är väl beprövat. Läromedlet är enkelt att individanpassa utifrån olika elevers behov. Innehållet är tillgängligt på många olika sätt och vi erbjuder flera olika sätt att träna och utvärdera elevernas förmågor mot kunskapskraven. Vi är nu på läromedlets startsida och går vidare till innehållsförteckningen. Här ser vi de olika områdena i Glerups fysik 4-6. Men Glerups kemi och Glerups biologi har samma struktur. Vi ska nu titta på hur man kan arbeta med att inleda ett avsnitt för att sedan titta på hur eleverna kan arbeta med innehållet och sedan avsluta med att titta på hur man kan utvärdera vad eleverna har lärt sig. Jag vill börja med att kort berätta om månadens NO. Under månadens NO publiceras varje månad en artikel som tar upp ett fenomen eller en händelse som är aktuell. Varje artikel följs upp av diskussionsfrågor och på mellanstadiet lägger vi även en stor vikt på att eleverna ska jobba praktiskt. Du kan hitta fler tips och förslag på hur du kan arbeta med månadens NO under Arbeta med månadens NO inne i lärarmaterialet. Vi börjar med att titta på en inledningssida. På dessa sidor hittar du alltid en kort ingresstext till avsnittet och frågor med samhällsanknuten naturvetenskap. Med hjälp av dessa frågeställningar är tanken att man kan ha en gemensam diskussion med eleverna. Här hittar du också mål, viktiga ord och begrepp och centralt innehåll kopplat till just detta avsnitt. I Gleerups fysik och Gleerups kemi 4-6 finns det även en kortare film, som i det här fallet. Dessa filmer är avsedda att hjälpa till att väcka elevernas nyfikenhet. I elevmaterialet finns därför en kortare version av en inspelad introlaboration som avslutas med frågeställningarna Vad händer och varför händer det? I lärarmaterialet hittar du en beskrivning av det fenomen som visas i filmen, både som text, som film. Vi går sedan vidare och tittar på ett exempel på hur en artikel inne i läromedlet ser ut. Här är tanken att du tillsammans med eleverna ska arbeta med texterna. Inne i varje avsnitt hittar du filmer och illustrationer som underlättar för eleverna att ta till sig innehållet. I texten finns fetade ord dessa är viktiga ämnesord och begrepp som förklaras under rubriken Viktiga ord och begrepp som finns till varje avsnitt. I texten så hittar du även ord som är understrukna. Klickar du på dessa så får du en direkt förklaring till ordet. I en del artiklar, som i detta exempel, så hittar du diskutera-frågor. Dessa frågor hjälper eleverna att fördjupa sig i de olika delarna i de olika arbetsområdena. Längst ner i nästan varje artikel finns snabbkollsfrågor. Dessa är självrättande och ger eleven en direkt indikation på om hen har förstått den lästa texten. Till samtliga ämnen på mellanstadiet finns en, även en version med lättläst text. Även här så finns fetade ord. För elever med annat modersmål än svenska så finns studiestöd på hemspråket. Än så länge så finns det studiestöd på arabiska, men vi kommer att uppdatera och komplettera studiestödet på fler språk. Inom kort så kommer du också att hitta begrepparfilmer i läromedlen. Det är korta filmer som förklarar viktiga nyckelbegrepp. Filmerna är tillgängliga på svenska för alla som använder Gleerups digitala läromedel. Om din skola har ett avtal med ILT är filmerna dessutom tillgängliga med ljud och undertexter på flera språk. Nu ska vi titta på hur tanken är att man kan utvärdera och sammanfatta ett avsnitt. Här ser du ett exempel från fysiken, men det ser likadant ut i alla NO-ämnen. Varje avsnitt följs av repetitions och reflektionsfrågor. Dessa frågor täcker det avsnitt ni just arbetat med. Svaren på repetitionsfrågorna hittar du i lärardelen under fasilt till repetitionsfrågor. Här använder vi oss av funktionen Delad vi för att se både frågor och svar samtidigt. Repetitionsfrågorna följs alltid av en individuell, par eller gruppuppgift, som i detta fallet. Sist i varje avsnitt så hittar du Sammanfattning. Här sammanfattas avsnittet med en lång version, en kort version eller som en film. Nu vill jag visa ett exempel från lärardelen. Här ser du en sida från fysikens lärardel. Som du ser så har lärarmaterialet liknande struktur som elevmaterialet. Utöver tips och idéer till undervisningen så hittar du alla laborativa undersökningar och prov inne i lärarmaterialet. Här hittar du också intressanta länkar kopplade till ämnet, förslag på praktiska övningar med tillhörande kommentarer att göra till avsnittet. Och ibland även filmer som du som lärare kan välja om du vill visa för dina elever. Nu har du fått en genomgång av Glerups läromedel i NO för mellanstadiet. Avslutningsvis vill jag skicka med dig tre saker som du inte får missa när du arbetar med Gleerups läromedel i NO för mellanstadiet. De inledande filmerna till varje arbetsområde som är tänkta att väcka elevernas nyfikenhet och hjälpa dem att utveckla sina förmågor. Månadens NO där eleverna kan träna sig att tänka och reflektera ämnesövergripande. De lättlästa textversionerna som möjliggör individanpassning. Lycka till i ditt arbete med Glerups NO för 4-6.